Mina damer, mina herrar, egentligen får jag inte vara med nu, för temat nu är svartvit. Och jag är inte bara svartvit, jag är orange, gul och här är jag svartvit, förstår ni. Men nu ska jag berätta varför det är så här med svartvit. Det finns en jätterolig grej som heter tisdagstema. Kolla här va, kolla. Det är en blogg och då har de, varje tisdag har de ett tema och så gör man bilder på det. Och jag vill också vara med på det. Fast jag inte får synas i bild själv förstås. Det får jag ju inte. Det kan jag ju förstå. Men då tänkte jag på det mest svartvita jag vet. Det är det sjunde inseglet. Fast om ni tänkt på en sak. Svartvit är det egentligen inte. För det finns faktiskt. Kolla. Det finns gråa nyanser. Gråa nyanser. Svartvit. Det finns inte. Eller det kanske finns, men det är bara två färger. Det blir väldigt, väldigt konstigt. Det mesta är ju gråskalig bilder. Som den här. Också från det sjunde inseglet. Och förresten, vad betyder svart-vit? Svart och vitt. Att allt är antingen svart eller vitt. Men kolla här. Oj, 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 vad gråskalor. Precis som livet. Det finns svart och det finns vitt. Och sen finns det egentligen mycket, mycket, mycket mera grått däremellan. Tack för mig.